What up? Då, vi är på väg till dem. För vi ska prova den här upplösbara landningen som de har där. För att jag bestämde för att jag ska köpa en egen sån rackare. Så ska vara 12 meter lång, 7 meter bred och 3,5 meter hög. Så det är typ som den här byggnaden. Det var det jag ska bara kolla. 1, 2, 3, 4. Oj, jäklar. Så härifrån så kommer den gå så här. Och sen så upp så här. Upp på taket här. Det är stort. Ja, jag tror, ja. Det blir stort. Så Erik och Truls, de är på väg nu från Stockholm. Så att vi ska försöka göra så mycket som möjligt. Så vi ska testa och se hur det känns, att måtten känns rätt liksom. Så vi har med oss, har vi måttbandet? Nej. Men det löser vi. Nu ska vi käka. Ja, nu käkar vi. Nu tar jag rampen. Ja, alltså den här beställs ju från Kina. Så att vi håller på och skypar. Ja, så vi får se. Ja. Den är stor. Alltså den är så stor och det känns ju helt sjukt. Den kommer ju väga typ 400 kilo. Bara liksom ihoprullad som en klump. Så det kommer krävas lite folk och jag var så sjukt peppad på första gången vi kommer blåsa upp den. Den där blir nästa. Det var hur fet som helst. Men vad heter det? Har inte du köpt en typ sån där? Jo! Jo! Det är, fast den här, min är större. Ja. Och den fungerar säkert inte lika bra. Nej. I den här ryggsäcken så har jag ett par glajer som är så jävla gamla balla. Längst ner. Som frågar hur det går och vart jag står. Aqua aura på mig. Wow, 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 wow. Sådär. Nu är vi framme. Du har kört bra, Anton. Tack så mycket. Då kör vi. Nu kommer vi, Erik och Truls, undrar om de har kommit hit än, men det visar sig. De missade tåget. Så att de tog Truls bil istället. Jaså. Så att jag vet inte, det kan hända att de är där eller inte, men vi ser väl. De missade tåget alltså. Det är inte likt dem. Nej. Eller? Nande, det är första gången för dig. Uh-huh. Eller hur? Jag ser det på Eriks skor. Okej, okay, följ med nu. Hur länge har ni kört länge? Vi har kört jättelänge. Ja, men shit! Ni åkte 2 kilometer på den. Han drog till Gävle med en voj. Det var så jävla bra! Vet du, men vilken bil tog ni? Jag tog Truls mammas. Min mammas bil. Ja, jag tänkte det. Men kolla. Hon såg inte Audi på parken. Jag tog ju, Truls och jag skulle åka tåg. Jag kommer i tid med tåget för jag tog voiden. Men Truls missar tåget. Aj då. Så jag fick åka till Uppsala och sen så hämtade han mig där i bil. Så det gick ju bra ändå. Nej, det byter om. Så jävla kul att Olle är tillbaka, eller hur? Det är kul att vara här. Olle, han kommer ju vara med nu i några dagar till. Så nu blir det filmer. Kolla på det här placet, hörni. Har Anton berättat vad han ska göra? Han det? Ja, det har han. Vi tog en liten recap bil. Han är helt bananas. En sån här jävel. Okej, vi ska gå och mäta den tydligen, tror jag. Ja. Vi går ner och mäter den. Det är liksom officiella anledningen varför vi är här. Men den riktiga anledningen är för att vi tycker det är så himla kul att vara. Vi ska hit och leka lite. Ja, exakt. Ja. Vi behöver inte vara liksom alla för att mäta en airbag, men det är kul. Vi behövs fyra gubbar. Så... Ja, vi mäter ju en sida var. Ja, ja precis. Den är ju precis så här. Ja, det är ju så. Den är exakt i så lång också. Ja. Nu ska vi... Ja, ska vi börja hoppa? Ja, vi kan hoppa så kör vi där sen. Ja. Olle man, oh jävlar, det blir korksjukt! Oh my god, var det korktusen? Gjorde han korktusen, grabbar? Han gjorde det? Ja, det gjorde han. Det är jäkla sjuka kameramannen har skills, kolla! Oj, oj, oj! Jabben! Olle kan! Jag är imponerad, jag tror inte du kunde det här! Vad blir sen?
Men vadå, det var ju bra. Du har ju hoppat en minut. Ja, jag ser så här stjärnor. Man kan dubba bakåt direkt, va? Lite pipi. Då blir det sparkcykel. Annars blir det inlax. Då blir det inlax. Nej, men tvärtom då. Det känns inte som att Erik har någon känsla för det här med bottenflip. Men det kanske bara... Kolla nu, kolla. En till, en till, en till. Nej, jag kan inte det där. Kamera Olle. Anton, hur känns hoppet? Ja, det känns bra. Alltså, jag får alltid lite så här hjärtbultningar innan första. Kan man känna sig, jag ska upp här. Snyggt, Anton. Anton kan sina dubbel bakåt. Det behövdes ingen dramatisk montage där inte. Inte alls, men nu behövs det. För jag kör sparkcykel. Cykel nu. Jag skulle aldrig alltså, jag sa det precis. Det är fan vad äckligt att landa på cykel och på sparkcykel. Har du sett Antons Nu kommer här. Då kör vi. Ja, nu är jag värmfärd och främd. Anton! Du är klar, det är för fan. Anton, va? Jag gick det bra. Aj. Den är inte nice. Oh my god! Du har den. Tänk att landningen är där också. Ja, det är det som är grejen. Jag tycker jag tappar för mycket. Jag tappar för mycket rotation. Jag får inte som jag vill. Jag börjar bli trött. Ja, men då åker jag ner och så vilar vi i kafeterian, eller? Ja, tycker jag låter som en bra idé. Ja, vad ska man göra? Ska vi se om man kan landa något i airbaggen? Kan du inte bara dra en triple backflip? Dubbel i airbaggen. Dubbel i airbaggen? Ja. Tror ni på mig eller? Kopiera den här. Oj, vilken stjärna han är alltså. Oh my god.
Legend, Olle! Ja. Boysen är slitna, men det är tävling. Alltså, jag kan inte förlora. Men damer och herrar, det här kommer inte bli. Jag tänker ta och vinna. Okej. Okay. Truls, tänker du bli överkörd? Absolut inte, och det är i alla fall. Vem var det där? Okej, okay. Alltså Anton och Truls vill verkligen vinna. Så de väljer en tävling som inte jag kan liksom köra. För jag är ju stuckit foten. Ja. Jag känner liksom, han är... Ja. Ja, nu kommer Truls här. Ja, jag tänker fram och tillbaka typ. Ja, fram och tillbaka. Ganska lätt. Du ska springa allt man kan. Rakt så, tillbaka. Pushen som nuddar gula vinner. Hur lätt som helst. Bra. Nu har vi två här. Okej. Okej. Nej, Truls. Nej. Han är där gula. Han... Ja. Ja, jag var så nära. Jag slängde mig och kom för. Jag ramlar ju där också. Bra jobbat. Du ska se Truls faceplanta madrassen på andra sidan. Jag gjorde allt för att vinna här. Allt. Vi är redo. Klara, färde, gå! Åh, vi har Olle. Olle som kör. Erik, det har en flygande start. Och så kommer Olle. Erik ligger före. Olle kör. Och det är olidligt spännande. Erik eller Olle? Olle dog. Och Erik vinner. Igen. Ja. Igen. Bra, du kör. Det är Anton mot Gidsen. Oh my god. Vad heter du? Erik, det var Erik som vann här. Nej, han snodde hans keps. Fan. Vi ska köra. Jag tror vi ska börja ge oss hem snart. Ja, ska vi spinna till vi spinner till ut. Ja, ja, till ut. Anton drar outrot. Ja. Anton drar outrot. Jag är inte så van. Det blir så error. Ja, men nu. Error. Nej, men det här var ju sjukt kul, grabbar. Ja, det här gör vi om. Nu ska vi hem och träna. Jag ska beställa den här airbaggen. Så att jag vet inte om den ska vara 15 meter eller 12 meter lång, men det blir nog bra till slut. Störst är bäst. Störst är bäst. Hej man, prenumerera, ringklockan, kommentera och gilla. Nytt bra. Jag känner att jag inte sätter mig så lika bra som Anton. Anton har tränat. Så att alltså, vi syns till nästa kanal. Vad händer nästa gång? Har vi koll på det? Eller nästa gång så blir det nog i Stockholm, tror jag. Ja. Stockholm. Mm. Olle ska ju komma till Stockholm nu. Rättadada! Ja, Olle! Ja. Och bo hos den här killen. Ja, ja. Det blir mysigt. Nu kommer det komma mycket videos på riktigt i Stockholm. Ja. Från vanliga livet liksom. Ja. Och kanske lite skitgrejer i Stockholm och så. Vem vet? Vem vet? Vem vet? Olle kanske är korktusen. Kanske det. Med en void. Ja. Ja. Och void race måste vi köra på riktigt. Ja, void race är det. Ja. Men då säger vi hej då. Hej då! Hej då!